Eurovision och Melodifestivalen förstås. Du har varit filmer, massor. Mm. Ja. Du har varit på teatern. Mm. Du har varit med på TV. Jo. Men nu, äntligen, så är du i hör. Ja. Hur känns det? Det måste ju vara... Ja, det är kul att komma hit just till Gästisar. Det är ju ett ställe som jag spelade på förr och det var väldigt trevligt. Mm. Fantastisk mat och fina människor här. Så att, det tyckte jag var kul att komma tillbaka hit, absolut. Går man ut på stan då? Och sådär. Det är så eller man håller sig. Väl, ju. Ja, okej. Men annars hade du inte stoppat dig. Nej, nej, nej. Nej. Oh, nej. Tvärtom. Jag tycker det är mysigt att gå omkring i orter som man kanske inte kommer till varje dag. Nej, för vi hörs på. Vi är ju inte så vana vid kändisar. Att vi kanske inte riktigt kan bete oss när vi ser en Tommy Nilsson som kommer gå. Ja, det tror jag inte är något problem. Nej, för jag vet, när jag har varit i Stockholm så är det ju inte... Man ska bara titta på folk så ser man kändisar. Det, ja. Så är det ju inte här. Jag såg... Jag tycker inte att det är så märkvärdigt det där, liksom, förstår du? Nej, men det kanske du är en. Jag vet inte. Och träffat så många. Ja, jag såg Tarik Taylor i Malmö en gång. Ja. På den nivån ligger det. Ja, okej. Okay. Jag såg honom i en... Jag har sovit tillsammans med honom i en hytt som är så här stor i 20 dagar. I 20 dagar? Ah, var det på den där båten? Ja. Ja, men det slår mitt. Ja, det slår ditt. Mm. Ja, din kär vän, han var här sist när vi spelade här faktiskt. Jaha, och tittade på alltså? Ja, han tittade. Nej, men vad kul. Mm. Men du Tommy, Wikipedia i all ära. Ja. Men jag tänkte... Du har varit med om så himla mycket så jag vill egentligen kolla hur mycket du har varit med om utanför Wikipedia. Mm. Så jag har förberett en liten sysselsättning. Mm-hmm. Och jag tänkte att jag kommer göra ett påstående. Och för varje sak du har gjort så får du ta en pusselbit. Okej. Okay. Vi kan börja med en lätt. Ja. Jag har aldrig varit med i Eurovision Song Contest. Då blir det fel. Då ska, hur ska jag ta en då? Det har du, så då får du ta en pusselbit. Okej. Okay. Ta en pusselbit. Titta, det blev den. Ja. Ja. Det känner vi igen. Det känner vi igen. Vad känner du nu när du tittar på den frisören som var så jäkla snygg då? Var den verkligen det? Ja, men det var den ju. Den var ju klassiker alltså. Ja. Men alltså, man blir, om man ska se ut så här, man blir så himla fåfäng. Alltså, det är ju pyssel liksom. Alltså det tar lång tid menar du? Nej, jag vet inte om det tar lång tid, men liksom att det måste ändå... Om man inte får till det, va, då blir det liksom inget bra alls. Nej. Så att, men du fick till det bra, du. Ja, men tror jag. Oftast, tror jag. Det jag såg. Ja, kanske inte såg ut så här på månaderna, jag vet inte. Jag har aldrig sagt, vet du vem jag är? Nej, det har jag nog aldrig gjort. Jag brukar säga, jag vet inte vem jag har varit. Jaha, vad spännande. Mm. Ska jag ta någon då, eller? Nej, för du... Nej, just det, så var du hade det. Ja, jag är inte riktigt med på reglerna, men vi kör. Nej, men det är lugnt. Jag hjälper dig. Mm. Jag har aldrig hamnat i slagsmål. Jo, det har jag. Varsågod. Tänk. Vad fick jag då? Åh, titta familjen här. Ja. Mm. Nu ska vi se. Vad är den yngsta Det är Leona. Leona Vilja Kristina Olsson Nilsson. Oj, det var många namn. Det blir något att leva upp till. Hon heter Leona, kallar jag. Jag har aldrig rökt. Jo, massor faktiskt. När du var ung förstås. Men det då ska jag inte ta någon. Eller hur tänker du nu? Jag sätter ihop de här reglerna. Jo, det har jag. Så varsågod. Ja. Den var rolig. Ja, den där tog lång tid att hitta du. Ja. För vem är det du står bredvid? Det är Kenta Nilsson, gammal hockeylegend. Och Kenta var så skön, för han sa liksom... Efter en match så kunde han säga... Hur såg det ut? Ja, så han brydde sig om det. Nej, men liksom, var det snyggt? Säger mm. Han var ju speciell. Han kunde ju slå världens finaste passning och världens sämsta också. Och det måste man vara modig för att göra. Det är de som vågar göra det där som... Nej, men han var speciell. Men, fast han var djurgårdare. Ja. Och du är... AIK, naturligtvis. Förlåt, naturligtvis. Ja, det var kul. Men du var med i pojk... laget, Sveriges pojklag i basket, var det ja, va? Jo, jag blev svensk mästare i basket och nordisk mästare också på pojklagsnivå. Och sen spelade AIK i fotboll och lite där. Men sen fick man, när det började bli allvar så man skulle liksom träna ordentligt och i samband med det så kom musiken in och så fick man välja liksom, på något sätt ändå till slut. Så du kunde vara ett baskettränare nu egentligen? Ja, eller stått på stadion och sålt skor. Skulle du också kunna bli? Nej, det tror du här istället.
inget fel på det yrket, måste jag nej, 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 såklart. Jag tror det var värt en pusselbit där. Ska jag ta en pusselbit? Tycker du inte det? Ja, men vi köper det. Titta. Ja, du. Hon var ganska vacker. Ganska? Ja, alltså förlåt. Jag är... Tänk om hon tittar på det här. Hon var mycket vacker. Nej, hon är jättefin, Linda. Min Linda. Bra jobbat. Vad är det du älskar mest med henne? När vi träffades så... Jag har precis gått igenom en skilsmässa och det var lite så här, men det var lite deppigt då. Okay. Men hon har verkligen sån fantastisk energi och så här, hon är så här sprudlande och glad och liksom. Så hon lyfte upp mig där, tror jag. Vad skulle hon sagt om dig? Vad hon älskar mest med dig? Oj. Jag tänker du verkar ganska lugn. Jag tror att vi kompletterar varandra rätt bra. Ja, men uppenbarligen. Jag säger det igen, 15 år är ganska lång tid. Jag har aldrig tatuerat mig. Jo, det har jag visst det. Ska jag ta en då? Jajamän. Eller hur var det? Jo, det stämmer bra. Och fick jag då? Ja, fick jag en julturné här sen. Ja, för du kommer ju till trakterna snart igen. Ja, vi är ganska mycket här runt omkring vad jag står. Jag har inte studerat. Överallt, förutom ja. Hör. Ja, men du åker till Hörby. Jag kommer inte att äta. Ja, men bra. Det duger bra. För Tommy kommer nämligen till Södra Rörum kyrka, har jag för mig det var, i november. Vi ligger visserligen inte i Hö, men vi förlåter honom tycker jag. Ja. Och det går det att köpa... Det är en bra början. Och det går att köpa biljetter på Billingska bokhandeln till just detta. Ja. Yeah. Är du redo för en sista fråga, om du kan dementera den? Ja. Jag har aldrig bakat en sockerkaka. Oh, har jag inte det? Nej, jag måste inte säga nej på den frågan. Är du inte huslig? Vet du vad, jag älskar att laga mat. Okej, okay, men inte sockerkaka. Nej, men baka har jag nog aldrig gjort alltså. Och det är också en ny generation som tycker om det jag gör. Där killarna är kanske runt 30, mellan 30 och 40. Och för dem är inte jag något hot längre. Ah. Tror de. Nej, det där gillar jag. Det är bra inställning. Då ger jag dig en annan. Ja. Jag har aldrig badat i en fontän. Jo, det har jag. Du säger det som en självklarhet, att det har väl alla gjort? Men jag ser det framför mig nu. Ja. I Hallonbergen, utanför Stockholm. Ja, brukar man göra någonstans det där? Nej, men man var 14-15. Ja. Och det här är då mitten på 70-talet. Och då fanns det något som heter Strika. Är det inte när man springer naken? Jo. Ja. Ja. Say no more. Det är i alla fall en fontän jag badat i. Ja, ja, men det är bra. Det kvalificerar för en pusselbit. Då tar vi sista. Men vad var det här? Hör. Nej, men stort tack för det. Jag hoppas vi ses och hör. Du hade lagt upp det så jag skulle ta den här. Jajamän. Får man lägga det här pusslet nu? Ja, men gud ja. Är det ett pussel liksom? Ja. Självklart. Ska vi se vad det blir då? Det här löste jag ganska fort, eller hur? Det där har du gjort förut. Inte just det här. Nej, det är en... Oh, titta vilken fin. Ja, det var det jag fick ut. Det tycker jag du har gjort jäkligt bra. Med alla dina kapitel. Den första gången såg på dig och kände hur du såg på mig. Och för allting trott var sant. Jag vet du kände likadant. Var så vacker då. Som att jag alltid kunnat nå. Hjärtat slog ett slag och var förlorad. Jag gömde mig i fantasi. Så rätt för vad du kunde bli. Men var gång som jag ljög för mig. Så såg jag sanningen i dig. Nu står du här idag. Min hatt jag någonsin velat ha. Hjärtat slog ett slag för var förlorad dag. Thank you.